Vad är elektrokemi? Jo, det handlar om samspelet mellan kemiska föreningar och elektricitet. Kemiska reaktioner kan ge elektrisk spänning. Och elektrisk spänning kan göra att en kemisk reaktion sker i en så kallad elektrokemisk cell. Det handlar alltså om energiomvandlingen som sker mellan kemisk energi och elektrisk energi. Det finns två olika typer av elektrokemiska celler. Galvanisk cell. En kemisk reaktion gör att man får en elektrisk spänning. Till exempel ett batteri. Elektrolytisk cell. Man tillför elektrisk spänning och får en kemisk reaktion att ske. Till exempel elektrolys, som är en mycket viktig process vid framställning av många olika metaller. Principen i elektrokemi bygger på spänningsförhållandet mellan två olika ämnen och deras förmåga att reagera med varandra. I ett galvaniskt element, batteri, har man alltså två olika metaller. Och desto större skillnad det är mellan dessa i förmåga att reducera andra ämnen, desto mer elektricitet kan man utvinna. För att förstå det här bör man börja med att förstå vad oxidation och reduktion är. Det kallas ofta för redoxreaktioner, eftersom dessa två reaktioner alltid sker samtidigt. När ett ämne oxideras så reduceras också ett annat ämne. Ett ämne som oxideras avger elektroner. Dessa elektroner tas sedan upp av ett annat ämne och då säger man att det andra ämnet reduceras. Elektrokemi är alltså viktigt både för batterier och elektrolys som används vid metallframställning.